Jag heter Tito. Det här är Rigo. Red Fox. Diva. Kribbe. Och vi är med i Melodifestivalen. Rigo and the Topaz Sound. Varför de är med i Melodifestivalen har ett självklart svar. Varför inte? Vi skickade in en bra låt och den kom med och man kan inte tacka nej till ett så stort erbjudande. Och de vet att de tar med sig något eget till Melodifestivalen. Unikt, att det är inte så vanligt med sån här typ av musik, så det är, ni måste lyssna på det här. Det är bra grejer. När det kommer till gamla favoriter, var det flera olika som passat? Waterloo med ABBA. Främling med Carola. Sen vet jag inte mycket mer. Det som jag kommer ihåg, det var när man var liten, kanske Herreys, de här gyllene skorna. Har ni någon sån scengimmick? Kommer ni ha på gyllene skor eller gyllene hatt? Vi kommer ha golden hits, gyllene hitten kommer vi ta med oss. Nej, men vi får se. Vi kör vi gör en scenshow och då får det bli vad det blir.